Jag gjorde en film nyss där jag sa att jag hade berättat på en film innan att jag hörde glassbilen två gånger. Tydligen hade jag inte filmat. Det kom inte med. Så får vi se det nu då. Jag filmar ju... Ja, då när jag filmade nyss så började jag prata om någonting. Och då så hörde jag glassbilen. Så sa att det hördes på filmen innan också. Och det är alltså olika tillfällen, men det finns ju många vägar runt omkring här. Hej då. Så att den ska inte kom inte hit båda gångerna. Utan sista gången kanske den steg, kanske inte var här nu heller. Precis. Jag har lyssnat så noga. Vi brukar köpa glass på måndagar, men idag blev det en glass. Glassbilen brukar komma på måndagar i alla fall. Jag var på att prata någonting ute. Och tydligen kommer inte det mer. Och inte synd. Men jag berättade i alla fall om plattor och sånt där. Att hålla på och göra rent där och kört gräskant och sånt då. Hej då.